Nej. Last Christmas, Even 807 jul, och vi är ju som ni alla vet konsumenttestande och nästan miljömärkande svanen som nästan. Vi har Dick här idag som har ju handlat med fyrverkeri i många år och är så kallad fyrverkare, och ni är ju bra kompisar och... Ja, eller hur Dick, vi har ju på med det här länge. Ja. Vi träffas under fast år. I år blev jag lite besviken. Vi brukar ju testa fyrverkerierna i radio, men du var ju och simma någonstans. Seglar. Han simmar inte över Atlanten, det ska vi göra nästa år. Men vi gjorde ett test. Det gjorde vi, ja. Ja. Men alltså, nytt för i år är att det är på grund av den extrema kylan, så jag har lugnat sagt att vi ska göra det här inomhus. Nej, men man kan ju skjuta av fyrverkerier inomhus också. Och fast man ska väl ha speciella fyrverkerier då? Ja, det ska inte vara raketer till exempel. Det måste jag säga bara en liten småsak. Jag tycker inte om att ni har satt upp, det är alltså apterat små grejer överallt i studion. På mikrofonerna och... Ja, men det är en liten kul grej som jag har hittat på här. Det kan man göra. Det här är ingen åldersgräns på dragsmällare, kommer ni ihåg? Ja, det minns jag. Just det. Smäller då? Oj! Oj, nu börjar jag rycka där. Jag brannar där uppe, verkar. Sen har vi tagit Ida från redaktionen. Ida, är det bra? Ja, det hörs väl. Du är lite rädd för smällare, vet jag. Jag är ju rädd för ballonger i vanliga fall. Det här är ju... Ballonger? Ballonger, det är ju de smäller ju. Ida, du ska bara sitta här i sommar. Ja, varsågod och sitta här. Vi ska prova. Nej, där borta i hörnan. Nej, där på stolen här. Jag är instängd här. Ja, vad är det vi ska prova nu, Dick? Det vet jag inte. Det är någon ny pjäs. Ja, men den var stor i alla fall. Ja, sen ska man ju läsa på förpackningen. Problemet är att jag börjar bli så gammal så jag ser inte. Men jag tror man ska vrida här i alla fall. Okej, ja, prova. Tror vi på det här då? Ja, ja. Och första pjäsen här. Och sen ett, två och... Oj! Jävlar! Oj! Vem du? Det där var effektfullt. Åh, herre jävlar. Det hördes det. Hallå, det här var ju riktigt roligt. Vad rykigt det är. Titta, jag hittade en till. Jaha, det här var guldhjärtan. Det där var guldhjärtan. Och det här... Och vi kör en till. Hej! Det där var fel. Det var guldhjärtan. Vad säger du idag? Funkar det? Det var ju jättevackert. Men... Vem städar? Ja, det kom serpentin, det var skojigt. Kolla, vem ska städa? Stackars städerskan, säger jag. Ja, det var grejer, alltså, det är, och det ringer i mina öron. Ska det göra det? Vad, har du, vad är det vi har skjutit nu? Måste ju säga vad du har blivit. Nu har vi skjutit här från MC-borden. Nu ska vi se, vad står det på den här? Konfett. Konfett. Men de här var ganska roliga. De var jätteroliga. Det var lite synd på innertaket, men det går nog att laga. Oj! Taket. Ja. Du, vad trycker du? Men... Ta en till. Det är... Ja, men ska Ida få upp? Nej. Hon skjuter åt fel håll. Nej, inte åt det hållet. Åt alla hållet. På mot matten. Ja, där får jag där jag får filma. Där måste filma. Och sen blir det fel håll. Måste vi då. Vad ger vi dem för poäng de här? 100. 100 utav 100. De här var väldigt roliga. Ja. Lite dammigt alltså. Ja, precis. Vad kallas de där? När städade ni sist där. Ja, det var när Lodan hade lövblåsen i studion. Vad heter de här? Det här är då såna jättestora konfettibomber med röda hjärtan och silverhjärtan och vad det är för någonting. Och det här drivs med gas. Det är ingen pyroteknik. Så det är helt icke-brandfarligt. Vi börjar komma låta som kalanka inom kvarteren. Det är med gas. Vad rikigt det är. Åh, vilken test. Roligt, men vi har fler grejer. Ja, vi återkommer. Oh my god. Det är Chubby Checker.